God morgon och välkommen till fredagssoffan. Denna första dagen i vårmånaden mars. Jag heter Marie Ingvarsson och arbetar som kommunikationschef på Stadskansliet. Nu undrar du kanske var Janne Persson har tagit vägen. Han brukar ju vara värd för den här sändningen andra fredagar. Just idag är han på tjänsteresa i Stockholm och av förklarliga skäl inte här då. Innan vi börjar samtalet med dagens gäst, Johanna som sitter här intill mig, vill jag påminna lite om vilken fantastisk vecka det har varit för Borås och Borås stad. Det började redan i söndags när vi nåddes av nyheten att Borås har utsetts till årets Sverigefinska kommun. Och det är en belöning för det arbetet vi har gjort inom det finska förvaltningsområdet. Ytterligare ett par dagar senare så kom nyheten att vi är årets föreningsvänligaste kommun. Fritids- och folkhälsoförvaltningen har jobbat målmedvetet med att utveckla arbetet kring att stötta föreningar på olika sätt med föreningsvecka och föreningsgala. Flera andra aktiviteter som har vunnit uppmärksamhet. Och i onsdags var det väl, hade vi glädjen att kunna hålla en presskonferens och berätta att i höst kommer Borås stå som värd för en FN-konferens. Och det är samarbetet inom partnerskapet Waste Recovery och vårt arbete med kretsloppsanpassning och resursåtervinning som ger oss den möjligheten. Från en, det senaste exemplet i alla fall, en mer global fråga till en kanske lite mer lokal, även om den också har globala kopplingar. I måndags så började grundskolorna i Borås tävla om att minska mängden slängd mat i en tävling, en utmaning som heter Är du matsmart? Jag hälsar därför Johanna Thorén. Välkommen till soffan. Du är miljöutredare på Miljöförvaltningen och en av de drivande i det här projektet. Först, vad är det här för tävling? Det är precis som du säger, det är en tävling för grundskoleelever som handlar om att minska mängden tallrikssvinn, alltså den mängden mat man lägger på tallriken men inte äter upp utan slänger. Tävlingen är omgång 2 av 3. Vi körde en omgång förra våren och vi planerar att köra en tredje omgång nästa år. Så nu i måndag så startade då den andra omgången. Och då så gjorde vi en hemlig mätning utan elevernas vetskap i höstas. Där vi mätte mängden tallriksvinn och det är det vi utgår ifrån. När vi nu då i tävlingen uppmuntrar dem att minska mängden tallriksvinn. Mm. Så den som minskar mest, alltså mängd mat per portion, vinner då. Ja. Ni börjar i måndags. Hur länge pågår tävlingen? Det är 4 veckor. I 4 veckor. Har du något, vad vinner man? Det är förstås ett pris när det är en tävling. Den skola som vinner 10 000 kronor. Det är samma pris som förra våren. Och då ska de pengarna gå till att göra skolmatsmiljön lite trivsammare. Där eleverna ska få vara med och bestämma vad pengarna ska gå till då. Lite kommer in lite demokrati i detta också. Vet du någonting om hur det har gått den här första veckan? Idag så kommer jag få resultaten efter första veckan från alla skolor. Kommer jag sammanställa och på måndag gå ut med ett första delresultat. Men vad jag har förstått när jag har pratat med de olika köken så är det ett stort engagemang. Bland eleverna, särskilt bland de små eleverna, eller yngre eleverna, och på de lite mindre skolorna. Det är det lättast att skapa ett engagemang. Och eleverna går in för det här och vill vinna. Just
det är klart. Ja. Uppmuntra varandra och äta upp det som de har tagit till sig. Så. Ja. Jag får dagligen rapporter av 10-åringen hemma om dagens resultat. Så att jag, det finns ett stort engagemang, verkligen, det förstår jag. Varför tror du att det slängs så mycket mat egentligen? Det är ju både i skolorna och även får man väl erkänna att man slänger en del hemma. Det är ett samhällsproblem, ett systemproblem i hela världen. Vi ser kampanjer världen över på FN-nivå, på EU-nivå och nationellt och så, där man jobbar för att minska mängden slängd mat. I världen så räknar man med att det är ungefär en tredjedel av all mat som produceras i världen som slängs. Så det är inte bara ett Boråsproblem. Även vi kan ju se problemet här, men det är ett globalt resursslöseri. Och orsaken till det är ju givetvis, det finns inte ett svar på den frågan. Det är ju många orsaker. Ja, det är klart. Är maten för billig? Det tycker jag är en högst relevant fråga. Är maten så billig så vi faktiskt har råd att slänga den? Vi kan titta på hushållen, svenska hushåll. Ungefär var femte matkasse som vi bär hem går rakt i soptunnan. Ja. Har vi råd att slänga var femte matkasse? Uppenbarligen har vi det. Då har all den här maten producerats helt i onödan och vi har förbrukat vatten och energi och kemikalier och stora landarealer som bara går rakt i svarta sopor. Allting hänger verkligen ihop. Man får verkligen en känsla för det. Nu är det ju eleverna ute i bespisningen som tävlar och lär sig det här och uppmärksammar det. Vet du om man även inne i köket i skolan jobbar kontinuerligt med de här frågorna? Inte i lika stor omfattning, men vi har börjat titta på det också. Stadsdelsförvaltningen Öster, nämnden där, har tagit ett beslut om att de ska minska mängden matsvinn med 10% och då är det ju överallt. Mm. Förutom det miljömål som gäller för hela kommunen att vi ska minska matsvinnet. Så det är Engelbrektsskolan och Bergdalsskolan är de som har kommit längst i det här och tittat på hur kan man jobba för att minska mängden serveringssvinn och resten också. Och studier visar att det slängs ungefär lika mycket inne i köken som tallrikssvinn. Ja. Och man kan ju tänka att eller resonera att det kanske är lättare att påverka 10 eller 20 kockar i ett kök och få ett långsiktigt resultat än att påverka 300 elever. Ja. Och jag tror att båda delarna är jätteviktiga, men det här med elevpåverkan kräver en ständig upprepning. Ja, för i köket kan man hitta rutiner på ett annat sätt, arbeta mer metodiskt. Men jag förstår. Nu nämnde du det lite grann, men under förra årets tävling så minskade svinnet med ungefär 25%. Och